Nu har Jose kommit tillbaks. Syrena och kastanja av Jesus är en vackre blomma. Eja har en av. Kaj på ramse plucket. Rätt snart har Alfa putt mot nöja pest. Så är sommar ställa bara till med en riktigt fajta fest. Guten. Framför dig sitter Guten. Din uppgift är att ta reda på Gutens tre favoriträtter samt vilka tre yrken han haft i tidigare livet. Du måste lista ut vad maträtterna och yrkena heter på rikssvenska. Du har 10 minuter på dig och din tid började när du hälsade på Guten. Är det kött du tycker om? Ja, jag är väl jag äter allting. Ja. Gotlands får kanske. Ja, lamb heter det. Ja, lamb, lambite. Men och det lamb kan vara en av dina största favoriter. Nej, inte det här gången. Det är inte så. Nej. Alltså. Nej, men vi var inne på köttet. Ja. Det finns med i allting. Kött är med i alla delar. Ja. Alla tre rätter. Ja, alla tre rätter. Va? Och vad har bagaren för favoriträtt? Vi kan säga ungstroll är en favoriträtt. Ungspannkaka? Nej. Nej. Och så en stor favorit är en klauenboll med smäckomillom. Ja. Och råggröt och svenlands. Köttbullar och potatismos? Nej. Det gillar inte du? Nej. Nej. Kan du ta dem en gång till? Det kan jag göra. Ja. Ungstroll. Ungstroll. Och så en klauenboll med smäckomillom. Ja. Och så råggröt och svenlands. Stenolds. Svenlands. Ja, vad kan det vara? Ja då. Ja, det är råraka. Nej. Nej. Jag brukar ha sylt till någon av de här rätterna. Nej. Du Nej. Har inte. Du Nej. Äter ingen sås eller någonting. Nej. Helt liksom, bara potatisen och... Nej, inga pera till det här. Det är inga pera. Det är mera som soppa liksom. Nej. Någonting har du i ugnen, eller hur? Mm. Ja. Ungstroll. Ja. Typ en kalkon. Nej. Är det en fågel? Nej, det är inte fågel. Det är som en... vad ska vi säga? Det är en annan variant av kroppkaka. Kroppkaka, ja. Fast en gotländsk variant av kroppkaka. Råraka? Nej. Nej, vad är det då? Va? Jag är ändå lite intresserad av mat. Så här, men... Ungstroll. Ja, det låter ju som en tupp. Du stoppar in en tupp i ugnen. Det är så? Nej, Nej. Ingen tupp. Nej. Säg det en gång till. Ungstroll. Ungstroll. Är det typ en kaka då? Mm. Hör man sig. Ja. Ja, men typ fläsklägg typ. Något sånt. Ja, inte just den här rätten, ungstroll. Nej. Men fläsk är det i. Det är fläsk i. I den? Det är fläsk inne i mitten. Fläsk inne i mitten. Jag kommer inte på det här. Vi tar nästa. En klauenboll med smäckomillom. En klauenboll med smäckomillom. Ja, den var svårare. Fast den andra är inte ens löst. Men så kommer du med den här. Och det var ju också kött. Ja. Och det gillar du det? Hamburgare. Ja. Ja. Säg det en gång till. En klauenboll med smäckomillom. Ja. Det blir svårt om jag kommer med den på mitten. Det var jätterätt. Ja, men det ska du göra. Bra med det. Nummer tre är rågröt. Med svenlands. Svenlands. Pommes frites. Vad heter pommes frites på gotländska? Pommes frites heter strimmelpär. Strimmelpär. Ja. Du var inte köttbullar. Nej. Men kan det vara så att det är... Du gillade ju inte sås, men är det köttfärssås och spagetti ändå? Nej. Har det någonting med pasta att göra? Nej. Det kan inte vara en korv med bröd eller? Nej. Nej. Ja, steker du det eller kokar du det? Nej, det är väl kokt det. Du kokar det? Mm. Det är kokt. Du kokar en köttbit alltså? Mm. Ja. Har du några mer ingredienser till den? Ja, lite salt och peppar och kryddpeppar. Och så är köttbiten bara? Mm. Och så kokar du den? Ja. Och det är inte fläsklägg? Ja.
Oj, oj, oj. Mm. Ja. Men vad är det till då? Ja, men Kalle, du, har du rotmos? No. Ja, det är rätt. Rågröt. Det är rotmos. Ja, rågröt. Ja, rågröt. Alltså rova, rovo, ja. Rågröt. Då är det den här första då? Tuppen eller? Tuppen. Du har alltså jobbat med tre saker till, eller vad stod det på lappen? Ja. Oh. Jag har varit skaffadräng. Mm. Och jag har varit och hjälpt till med byxbyggan. Och jag har och varit kakelugnsmakare. Det skulle jag säga är kakelsättare. Murare. Ja, delvis. Jo, men jag vet ju. Nu står det helt still här. Kakelugnar har du gjort. Kakelugnsmakare. Ja. Mm. Byxbyggan. Jag har hjälpt till med byxbyggan. Ja, då har du jobbat vid ett snickeri. Då var du snickare. Lärling. Nej. Du har inte det alltså? Nej. Nej. Servade du människor? Mm, servade. Du servade människor? Hjälper till. Ja. Mm. Då kanske du har varit på ett ålderdomshem? Nej. Då i skolan då? Nej. Inte det heller? Nej. Kanske har varit i affär? I järnaffär? Byx? Nej. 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 Men byxar och rätter? Byxbyggan? Ja, dyrker på svenska. Jag skräddare. Ja. Ja. Oj, vad bra, bra. Det tar man det. Skaffadräng. Skaffadräng, då har du varit bonde. Nej. Du har kört traktor. Nej. Ja, då var det clown. Nej. Nej. Det är man ändå med. Ja, precis. Det är slut. Fan. Vad är sist? Vad är? Skaffadräng, det är bartender. Det var ju ändå bra. Nej, det är skaffare. Bra. Skaffare. Man. Ja, ja, jag förstår ju det, ja. Men det var bra. Det, nej, det ska du ha. Det var fan! Jag var inne på att du servade människor där. Sommar på Gotland är viktigt, fajta fest.